effekten de har gjort. Ja, det blir lite snedfördelat. Man flyttar trummor och alltså hela ljudbilden på scen. Ja. Det blir helt annorlunda. Ja, det blir. Och så tror man tänker att det låter ingen starkare som fyller någonstans ifrån. Det tänker man att det låter jävligt märkligt bort hos dig. Ja, ja, det är lite konstigt. Trummorna så här, den låter typ läck någonstans. Ja, han sa att han skulle sända det 15.30, men jag undrar, han börjar ju 12. De brukar ju bara köra 3. Men 15.30, det är ju om en timme. Ja, men jag tror att han kanske sa fel tid. Jaha. De spelar in de här programmen, så jag gjorde intervju 9 år sedan. Är det någon webbradio eller? Nej, det är Pirate Rock. Det var fint. Nej. Hur många timmar har du på det? Ja, om jag ska gå ett tag till. Nej. Du kan stå och köpa med några program. Du har en tid. Svapplantera. Vad kul. Glöm ni hjälp att flytta så ring inte mig. Nej, men det är redan färdigt så vi kan vi göra av. Ja. Intelligens svensk så kommer jag gärna. Jimmy, välkommen till Göteborg. Tack. Vi är jättetacksamma och glada att du är här. Ja, jag också. Det är över 1000 pers redan på plats, eller ja, runt 850, men vi rullar ju alltid upp här. Är det så? Så att, ja, hajamän. Det enda problemet är att det är min bil är död. Man kan inte flytta den. Fågelsko, ja. Vi sa att vi skulle bo i... Jag lämnar inte in mig i vårt förhållande. Nej, okej. Ja, det är nog att få igång på andra sätt. Jaha, du spelar. Ja, tror jag. Den här får du. Raken gör debut idag, Jimmy. Raken gör debut idag. Vem rappar raken? Mäktigt. Är den bästa videon som någonsin har gjorts. Jag står och hoppar i soffan hemma hela låten. Jag och Marcus hade en så jävla ambitiös plan. Vi spelar in alla så klipper jag lite snyggt. Och så skickar vi in och så bara, nej, vi orkar inte. Så det blir bara att lägga ett par filter på. Men den tar vi... Det är lite humor faktiskt. Ja, att det är bara... Och sen kommer du upp på SVT Nyheter. Ja, de här pratarna så är det bara du. Det står ju bara någonstans. Vilken låt är det då? Kommer ni inte gå in på området? Eller? Ja, det är den sista låten. Det är sista 5-4 typ. Ja. Nu kör ni gärna för jag kommer då. Ja, kör du den bakom där till sidan? Tänk in i grejen när ni skulle ha sen. Nej. Jävla grej, pappa. Sen nästa vi. Och jag satt om fel. This left feels right. Ja, men du vet, det får ju ingen botten, ingenting. Nej. Så att det är bara på ena lyder. Den grabben vill jag ta en öl med någon gång. Han verkar ju helt ut. På ett underbart sätt. Niklas. Niklas, ja. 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 Men han ska vara kvar på Sweden Rock också. Men du ska vara... Jag kommer att bli nedbara hälsa. Jag har ingen biljett. Vi har ju bil här. Ja, vi kommer bara nära sig. Ska vi åka 5 timmar? Ja, men vi ska mina föräldrar vi ska. Jaha, ja, det är klart att göra det. Ja, det är samma som med Alicia Keys liksom. Hon är no one. Det är en 500 000 plays på den liksom. Men ingen hör att hon är falsk. Det är så jävla falsk, va? Ja, nu ställer jag fram nu direkt så att det står och färdigt. Ja, det är sjunger stolt. Eller unga bönor. Då tar vi bort unga bönor. Ja. Ja. Det är alltså Ung och Stolt vi inleder med då? Ja. Jag måste att den har stämningen helt enkelt. Det lär du inte göra. Ja, det är ju va? Men vad fan, enligt Spotify-listan ska ju. 27, jo, men så var det med förra också. Men det här blir jättejobbigt. Ska du efter två låtar, eller en låt, lämna över allting till dig? Nej,
kan ju ha det direkt från början. Ja. Greven, det är bättre att du har lurarna från början. Om att det bara är en låt utan... Vad sa du? Det är bättre att du har lurarna från början. Eftersom det är bara en låt. Ja, just det. Precis. Ja, men då så. Snilleblixt. Snilleblixt. Men du har tillräckligt med monitorljud så att du... Ja, för den låten, det är ingen sol, ingenting. Det är bara att flyga. Vad tyckte du om Metal Gods då? Eller hur? Ja, det var riktigt fint. Just musikvideon var... Ja, den har jag inte hunnit se. Har du inte? Den är så metal. Innan, så det... Ja, jag såg något snabbt klipp på avsnabbt. Mm. Framförallt andra delen som är hyllen till The True Metal. Ja. Jag gillar det. Det bästa är hockeykören för hela deras nya film. Ja, men jag anar vad du är ute efter. jag vill stå i rampljuset lite. Ja. De är faktiskt viktiga när man lyssnar på metal, de där körerna. Det är verkligen. Oj, Du har de här stämmarna som man klippar på, sådär från Dadorio. Det kostar 150 spänn, man kan köpa en hel. Ja, jag har en sån egentligen. Nej. Nej, det är bara att gå upp och köra. Ja. Pissnödig. Ska jag ta i nu så kommer det rinna längs byxbenet. Ja. Ja, nu kör vi. Jag är marken under den stor.
Okej, det var ju en av låtarna vi släppte förra året, blev ju väldigt mycket tidningsrubriker och tv-inslag på. Det var så att Jimmy Åkesson skrev en låt helt själv. Och då vill ju media gärna granska varje ord. Och vi tänkte väl att vi gör en premiär för den live här. Vem dräper draken? Tack så mycket. Ja, det här bandet heter Bedårande barn, men bara om en till person är med. Vill du vara med? Vill är ett väldigt starkt ord. Jag heter Göteborg. Hej Göteborg! Tjena! Ja, det funkar. Jag ska säga någonting annars strax. Jag ska bara... Leka rockstjärna först. Ja, jag försöker. Just the feelings.
Två timmars mingel. Folk behöver det, folk vill ha det. Nej, jag är så slut, rösten börjar paja nu. För varmt. Hur gick det? Vart är alla andra? Hur gick det? Vad sa du? Hur gick det? Nej, jag vet inte. Min rösten var på paja i två sista låtarna. Så. Men annars gick det väl bra, tror jag. Ja. Det är svårt att bara spela låtar som man aldrig har spelat förut. Det är lite nervigt. Det står mest still. Man har inte börjat våga rocka loss till dem än. Men ja, jag är nöjd. Ja, just det. Hallå.